höger 60 krön, 30 vänster 480. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 50, höger 60 krön, 30 vänster 480. Vänster 480 här nere sen. Pass, vänster 2 plus, stolpe inne till höger 3 plus 200. Stolpe inne till höger 3 plus 200. Ja, kom igen nu då. Vänster 5 plus, halvlång över litet krön 150. Vänster 5 plus, halvlång över litet krön 150. Kommer vänster 4 plus 30. Varning, höger 5 plus över krön 30. Öppen höger 1 hinder ytter. Öppen höger 1 här nere nu, hinder ytter. Det är vänster 3 minus halvlång. Vänster 3 minus halvlång 80. Höger 3, 40. Höger 3 är framme, 40. Vänster 3, minus 40. Vänster 3, minus 40. Höger 2 plus, stolpe ytter, 40. Höger 2 plus är nu stolpe ytter, 40. Vänster 4, minus 120. Vänster 4, minus 120 är nu. Vänster 4 plus, håll 100. Vänster 4 plus, håll 100. Höger 5 plus 40, vänster 4 plus extra lång nype minus 50. Vänster 4 plus extra lång nype minus 50. Ja, kom igen. Nype minus här 50, höger 4 håll 100. Ja. Höger 2 till vänster 3, 200. Höger 2 till vänster 3, 200. Ja, vänster 3 är nu 200. Vänster 4 plus, sten inne 40, höger 5 plus. Vänster 4 plus, sten inne 40, höger 5 plus 50. Höger 4 till vänster 3 plus, höger 4 till vänster 3 plus 60. Ja, vänster 4 minus lång till höger 3 öppna halvlång 60. Höger 3 öppna halvlång 60 här nu. Ja, vänster 3 minus 120 här framme. Vänster 3 minus 120. Kom igen, kom igen. Jag ger på. Höger 3 minus 60. Höger 3 minus 60. Höger 5 över krön 60. Höger 5 över krön 60. Krön till höger 4 plus 30. Vänster 4 plus sen. Höger 4 plus 30. Vänster 4 plus till höger 3 minus öppna 250. Höger 3 minus öppna 250. Ge på, ge på. Vänster 5 minus 80. Pass, höger 3 plus 50. Vänster 1 i vägskäl hinder inne. Vänster, höger 3 plus här 50. Höger 3 plus 50, vänster 1 i vägskäl, hinder inne. Vänster 1 i vägskäl är nu hinder inne. Ja, kom igen. Asfalt. Vänster 5 minus till höger 4 plus, håll hinder inne 80. Hinder inne 80. Krön 80. Höger 5 minus krus 150. Höger 5 minus krus 150. Vänster 2 plus runt lada 400. Vänster 2 plus. Kom igen. Vänster 2 plus. 400. Sen har du här framme har du höger 3 minus 30. Höger 3 plus halvlång 30. Kom igen. Höger 3 minus 30. Höger 3 plus halvlång 30. Höger 3 plus halvlång 30, höger 4 plus halvlång över krön. Höger 4 plus här nu halvlång över krön. Till vänster 4 minus över krön. Öppna över 2 krön 50. Öppna över 2 krön här nu 50. Höger 4 halvlång över krön 80. Kom igen. Höger 4 halvlång över krön 80. Ge på. Höger 5 minus över krön mål till vänster 4 plus till vänster 5 minus över krön.